färsk vårrulle, eller sommarrulle som de också kallas, består av ett rispapper som är ihoprullad runt en fyllning. Det här är ett rispapper. Om man inte hittar dem i sin vanliga butik kan man behöva leta upp ett så kallat Asienlivs och köpa en förpackning där. Papperna mjuknar när man lägger dem i blöt i ljummet vatten. Och sen kan man rulla ihop dem och vika dem lite hur som helst. En ganska viktig grej när man gör färska vårrullar är... Vi brukar ställa fram lite olika skålar att dippa i. Ett tips är att servera färska vårrullar ungefär som tacos. Alltså att ställa fram en massa skålar med tillbehör och låta alla runt middagsbordet rulla ihop sina egna rullar med sånt som de gillar i. Eller så kan man köra sina middagsgäster och göra allt rullandet själv. Nu ska vi visa hur man kan vika. Kolla här. Doppa först rispappret i ljummet vatten. Lägg på lite fyllning en bit upp från nederkanten. Vik sen först in kanterna och rulla ihop. Sådär. Gör många medan du ändå är igång. Doppa sen vårrullarna i sås och ät dem som de är. Det är faktiskt lättast att äta med händerna. Fler rätter och tips hittar du i våra kokböcker Mera Vego och Ännu Mera Vego. Det här receptet på vårrullarna hittar du också på meravego.se.